Shalom, shalom, shalom. ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid till er. ሎማዓንቲ ድማ ነዚ ንጎ ዝኸውን ካብዛ መጽሓፍ እዚኣ ናይ ሓምሸይቲ መዓልቲ ሒዝናልኩም መጺናን ኢና Och idag har vi förberett från den här boken den 5:e dagen. ስለዚ ዛ መጽሓፍ ኣብ ኢድኩም ደሎ አንቢብኩም ምሳና ድማ ካብ ዝቃል ተኻፈሉ Och alla ni som har den här boken, läs från den och sen ta del av det här YouTube-klippet. እዛ መጽሓፍ እዚኣ ብጣዕሚ ኣብ ህይወትኩም ክጠቕመኩም እያ Den här boken kommer verkligen vara nytta i ert liv. ስለዚ ኣብዛሃለኹም ዓዲ ሃሉ እዛ መጽሓፍ እዚኣ ክትእዝዙና ትኽእሉ ኢኹም ናብቲ ደለኹም ዓዲ ክንሰደልኩም ንኽእል ኢና Vart än ni befinner er i världen så kan ni fråga om den här boken så kommer vi kunna skicka till er. ክሳብ ሕጂ ብትግርኛ ጥራሕ ወፂኣ ደላ Hittills har den endast kommit ut i Tigrinja. ወርሒ ወርሒ ትወፅእ መጽሓፍ እያ Det är en bok som kommer ut varje månad. ኣብ ቀጻሊ ግን ምስ ፌስካ ክነውፅኣ ኢና I fortsättning så kommer vi även ta ut den i svenska. اوكي ሎማዓንቲ ሓምሻይ መዓልቲ ኢና በፂሕና ደለና Idag är den 5:e dagen. ከም ዝብል ኣብዛ መጽሓፍ ብጌጋ የተጻሒፋ ደላ ርስቲ I den här boken så har den fått fel titel. ግን ታ ትኽክል ኣርእስታ ከምዚኣ ትብል ብዙሕ ክንበሃል ኢና ግን ኣይንገረም እያ ትብል Titeln är Mycket förtal kommer du möta, men var inte förvånad. ብዙሕ ክንበሃል ኢና ማለተይ ብዙሕ ዘይኮንኩም ንስኹም ብዙሕ ኣስማት ሰባት ከውፅልኩም ይኽእሉ እዮም Mycket förtal menar jag att ni kommer få många namn, många saker som ni inte är. ሰባት ብጌጋ መልክዕ ክትርጉምኩም ይኽእሉ እዮም Folk kan tolka er på fel sätt. ንስኹም ዘይኮንኩሞ ኢኹም ክብልኩም ይኽእሉ እዮም Saker som ni inte är, de kan säga ni är. ግን ኣይትገረሙ Men var inte förvånade. ሰብ ስለይኹም ምዝራብ ኣይቋርፅን እዩ Att folk ska sluta prata om er, det kommer inte hända. እቲ ዋና ኣገዳሲ ንስኹም መን ምዃንኩም ትፈልጡ ዲኹም Det viktiga är att om ni vet vem ni är. መጽሓፍ ቅዱስ ወንጌል ማቴዎስ I Matteus evangeliet ምዕራፍ 10:25 i kapitel 10, vers 25. ተማሃሪ ከም መምህሩ ጊላውን ከም ጎይትኡ እንተኾይነ ይኣኽሎ ንበዓል ቤት ብኤልዘቡል ካብ በልዎ ንስድራ ቤቱ ግዳ ክንደይ ኣዝዩ ብዙሕ ዘይብልዎ Det är nog för lärjungen att det går honom så som hans lärare och för tjänaren att det går med honom så som hans herre. Har man kallat husets herre för Belzebul, hur mycket mer ska man då inte kalla hans tjänare så? ሪኢኹም ኢየሱስ ክርስቶስ እቲ ፍጹም ኣምላኽ እቲ ንጹሕ ኣካይዳ ዘለዎ ጎይታ ንዕኡ ብሓለቃ ኣጋነንቲ ከኣጋነንቲ ተውፅኢሎም Ser ni, till vår Herre Jesus Kristus som är den fullkomliga Gud som vandrade rätt, sa de till honom att han driver ut onda andar med kraft av den onda anden. ስለዚ ነቶም ድሕሪኡ መፂና ዘለና ደቁ ድማ ብዙሕ ከም ዝብሉና ጎይታ ስለ ዝፈለጠ Och eftersom Gud visste att alla som skulle följa Jesus, att de skulle bli kallade för olika saker. ንበዓል ቤት ንዕኡ ከም ዝኻበልዎሲ ንቤተሰቡ ደኣ ክንደይ ኣብዚሖም ብዙሕ ዘይብልዎም ኢልና Och då står det, om de har redan sagt så här om sin lärare och sin herre, hur mycket mer ska de inte säga de som följer efter honom? ካብ ጋኔን ኢኻ ምባል ድኸፍእ ነገር ወላ ሓደ የለን Det finns inget värre än att bli kallad du är från mörkret. ስለዚ ንየሱስ ከምኡ እንድሕር ኢሎሞ Om de har sagt så till Jesus, ሰባት ድላዮም ይበልኹም ጉዕዞኹም ቀጽሉ vad en folk säger till er, låt dem bara, fortsätt din resa bara. ዝደለይዎ ስም ይጠቅዕልኩም ኣይትገደሱ Vilket ord än de lägger på er, bry er inte, gå framåt. ክሳብ ንስኹም በቲ ዝለጠፍልኩም ስም ጌርኩም ንርእስኹም ዘይራእኩምማ ከምቲ ዝበልኹም ኣይኮንኩም Tills den dagen ni accepterar det de säger och lever i det, så är ni inte det. ምንም ደይትሰርቕ ሰብ ሰራቂ ኢኻ እንተኢሎሙኻ ሰራቂ ኢኻ ማለት ኣይኮነን Om en person inte snor saker men han blir kallad för tjuv, han är inte tjuv. ስለዚ ሰራቂ እንድሕር ደይ ኮንካ ሰራቂ ኢሎሙን ኢልካ ንምንታይ ትጉሂ Så om du inte är tjuv och de kallar dig tjuv, varför ska du vara ledsen för det? ምክንያቱ ኣይፈልጡኻን እዮም Eftersom de känner inte dig. ስለዚ ቶም ደይፈልጡኻ ደይ ማንነትካ ክብሉኻ ክእሉ እዮም Så de som inte känner dig kan säga saker som inte du är. ኣገልገልቲ ብዙሕ ስም ክወፀኩም ይኽእል እዩ Många gudstjänare kan få olika namn. ዘገልግልኹም እኳ ከይተረፉ ሕማቕ ስም ከውፅልኩም ይኽእሉ እዮም Även de som går i din församling kan säga flera saker om dig. ኣይትገደሱሎም ንቕድሚት ቀጽሉ Bry er inte om de fortsätter framåt. ምክንያቱ ኣስማት ንዘዝ ዝለጠፉልና ምላሽ ክንህብ ጊዜ ይብልና Och det är för att vi har inte tid att försvara alla ord som kommer emot oss. ክሳዕ ተረዲእዎም ዝመጽኹም ንስኹም ግን ጉዕዞኹም ቀጽሉ Tills de förstår och kommer till er, fortsätt er resa bara. ራእይኹም ክትፍጽሙ ትደልዩ
Om ni vill fullborda er vision, ናብቲ ዝረኣኹምዎ ክትበፅሑ ትደልዩ om ni vill komma dit ni har sett, ኣስማት ስም ክልጥፍልኩም ከለዉ ከይተገደስኩም መኻተላመዱ när folk lägger ord till er, bry er inte om det, fortsätt bara. ንስኹም ከምቲ ኣምላኽ ዝብለኩም እምበር ማንም ከም ድብለኩም ኣይኮንኩምን Ni är det som Gud säger till er att ni är, inte vad människor säger till er. እስከ ኣነ ከምቲ ኣምላኽ ዝብለኒ ይበሉ Så säg efter mig, jag är så som Gud säger till mig jag är. ኣነ ብሩኽ ይበሉ Jag är välsignad. ኣነ ብርሃን ዓለም ይበሉ Jag är världens ljus. ኣነ ዕውት ሰብ ይበሉ Jag är en segrare. ኣሜን Amen. ሻሎም Guds frid.